Kriget är över. Vi har undvikit ett nederlag mot ryssen. Det är allt. När jag lämnat denna plats ska jag leva. Jag försöker lindra plågorna och lidandet. Men min uppgift känns övermäktig. Jag vill inte. Så. Ni där! Kan ni komma hit? Vad heter ni? Frång. Jag visste väl själv. Frång? Har du något kvar i den där? Ja, lite. Ge mig det. Så. Det råder ett stort missnöje bland våra adliga officerare. Missnöje över vår konung som drog in oss alla i detta meningslösa krig. Ni ska inte fattas. För min kropp till Stockholm och till polismästare Wahlstedts hem. Svär på den heliga skrift att ni för mig dit. Svär. Det är tack vare er som vi har fått vår informator Freund tillbaka, har jag förstått. Det är inte bara min förtjänst, polismästaren. Ditt namn? Johan Gustav Dåd, fältskärv i konungens skärgårdsflotta. Hur mycket kunnig sådan har jag låtit informera mig om? Jag har vissa grundläggande kunskaper inom kirurgin. Var inte så blygsam, Dåd. Freund hade inte överlevt utan din kunskap. Vill inte sitta ner? Hur är det med honom? Han är snart på benen igen. Vad hände? Vi begravde våra döda när en kvarvarande rysk kanonslut fick in ett skott på oss. Freund fick en splitterskärva i sidan. Ja, man talar om en hjältemodig seger för vår skärgårdsflotta. Vi lyckades vända ett hotande nederlag, så långt stämmer det. Tack vare vår konungs hjältemodiga dristighet. Och så många män har fallit i den striden. Förgäves, menar ni?
Revansch är tagen på rysen. Jag gratulerar er, borde jag inte det? Naturligtvis. Så, vad har ni för planer då, nu när kriget är över? Min plan är att försöka få en tjänst som skeppsläkare på en ostindienfarare. På väg till Göteborg? Det är därifrån de flesta expeditioner utgår. Stanna på din ikväll. Det skulle jag gärna göra, men jag är otålig att fortsätta min resa. Förlåt. Fältskär Johan Gustav Dåd, Simon Freunds räddare. Och det här är min hustru Magdalena. Ni anar inte hur tacksamma vi är för att ni kommit hit med Freund. Jag har redan tackat honom för allt det där, kära du. Dåd har avböjt att dinera med oss ikväll. Han tycks ha bråttom härifrån. Så bråttom kan det inte vara. Henrik, se till att bära upp Dåds tillhörigheter till Freunds rum. Och bädda upp en extra säng. Vi kan inte lämna Freund utan uppsikt, inte förrän han är på benen. Det är han snart. Om någon dag eller två. Så då har jag ert ord på att ni kommer att stanna. Åtminstone till dess. Eftersom ni insisterar med det. Där. Kila över till fabrikör Westmans piga med dem där. Och se till att få betalt den här gången. Du vill redan sagt farväl. Faret Wallstedt insisterade på att jag skulle dinera och stanna över natten. De är måna om er och er hälsa. Brännvinet kommer inte befordra er hälsa, Freund. Jag dricker mitt lidande. Ni verkar njuta av ert lidande. Det är en gåva av Gud. Det är det. Varför tycker ni så illa om vårt majestät, Timberg? Eftersom det talas nedsättande om honom. En hänsynslös tyrann. Tycker ni verkligen det är ett passande epitet på vår konung? Man ska passa sig för att låta käften glappa bland vanligt folk. Nå, hur ska ni ha det? Kommer ni fortsätta besvära oss? Ha?
Vem är du? Petter. Stare. Skomakarns pojk. Vad har du gjort? Stulit. Vad? Ett äpple. Ett äpple? Kvarterskommissarie Otterstein kommer. Reser upp. Reser upp! Nå, Timberg, har något att tala med oss om nu då? Inget. Nu när du är inne, vi tar och prylar upp lilla skomakarlärlingen här, va? Som den vanliga tjuvan är. Tills Timberg här väljer att tala med oss. Ja, kvarterskommissarien. Bra. Bra. Kungamakten bygger på äkta kärlek mellan konung och undersåtar. Inte på övermakt. Varför kan inte alla se detta? Obegripligt. Vår främsta uppgift inom polisväsendet är därför, förutom att upprätthålla lag och ordning, avlämna täta rapporter till vårt majestät om alla oppositionella yttringar vi kommer på spåren. Detta utan tortyr, intressant, Odenstein, som vår konung i sin godhet har avskaffat. Ja, det är precis en välvilja som underlättat vårt arbete, kan man inte påstå. Säg mig, fältherr Dodd. Har ni någon gång utövat läkarkonsten på land, bland folket? Nej, jag har ännu inte haft den möjligheten. Här finns ett stort behov av människor med just er kunskap. Faktum är att jag själv arbetat som jordemor åt fattiga och eländiga kvinnor. Stackars fallna nymfro pigor, ja. Detta innan hon fick sina egna barn, naturligtvis. Ja, jag skulle gärna återta den uppgiften någon gång, Carl Fredrik. Vilken omöjlig tanke, Marsha. En polismästarhustru som hjälper fallna kvinnor. Enquired. Ja då. Berätta, Dodd, var har ni studerat? I Frankrike. Och ni ämnar kanske återvända dit, trots det som har hänt. Revolutionen är ju en smitthärd som kan spridas med samma hastighet som vilken epidemi som helst. Det är ännu inte bestämt. Men inte minst inom vår egen armé. Det finns adliga officerare som sprider sjukdomen. Så har jag förstått. Hur ser ni på det då? Har ni överhuvudtaget tänkt på det? Något som bekymrar er? Min plan är att